Trocadero har haft en olinat på hinder nummer 6 som passerar hinder nummer 7 och 8 felfritt. Starten går för nummer 712, en Erik Djurfors och Moonstrider. Kommer hinder nummer 1 felfritt. Felfritt genom vattnet och över lådan för Lisa och Lovis Trocadero. Vi har målgång för Lisa Lundbom och Lovis Trocadero. Felfri över hinder nummer 11 och